Hej hej och välkommen till en ny pickakar med mig Kiki. Idag så har du hög 1 mörkgrön, 2 lila, 3 blå att välja på. Och ni som har följt med och hänger med fortfarande, ni vet att det finns tidsangivelse. Så ni kan spola fram till den hög ni har valt. Eller de högar ni har valt om ni känner er dragna till mer än en. Om du tittar in för första gången så hälsar jag dig extra välkommen. Och så vill jag påminna alla er som inte prenumererar eller inte följer mig att trycka på de knapparna. Prenumerationsknappen och följa-knappen så ni inte missar någon video. Idag så får korten tala för sig själv. Jag känner att det blir nästan bäst så. Men naturligtvis, har ni önskningar om något, någon fråga, något tema, någon, så skriv ner en kommentar om ni har något speciellt ni vill att jag ska lägga på. Så gör jag naturligtvis det. Men idag får korten tala om för er vad ni behöver höra. Gå på magkänslan. Ta den hög du dras mest till. Eller använd en pendel när du väljer. Och känner du att du har en hög som, nej, det här stämmer inte någonting. Då kan det vara så att du har valt fel hög, helt enkelt. Så då kan du prova och ta en ny hög. Har du inte hunnit valt nu så pausa videon. För jag kör igång med hög 1 och grön. Då ska vi se vad det finns för budskap till dig. Jag tänkte att det här lilla ordkortet jag har får bestämma vad den här högen handlar om. Skuld. Ställ den där. Skaparkraft. Använd dina andliga gåvor och dina naturliga förmågor för att dra till dig det resultat du önskar. Det här känns som att det handlar om din andlighet. Page i svärd. Det här är en smart, kvicktänkt person som sätter gränser. Och en till page i bägare. Det här kortet står för drömmar och medialitet. Page-korterna står bland annat för unga personer. Men det spelar ingen roll om vilken ålder du har, känner jag. Så känner jag att din själ är, eller ditt uttryckssätt att vara, din personlighet, att du är ung i hjärtat, att du inte känner dig gammal oavsett din fysiska ålder. Och du är medial, för det här kortet står för medialitet och för känslighet, det står för kärlek. Och det här kortet står för att man står upp för sig själv, man är smart och kvicktänkt och man sätter gränser. Och du skapar kraften, du har den här skaparkraften, du är medial, du kan använda dig om lagen om attraktion och och dra till dig det du vill ha här i livet. Men någonting bromsar dig. Eftersom du fick temaordet skuld. Det finns någonting här som gör. Titta på den där boken. Du tror nog inte att du har de kunskaper som du har. Men samtidigt står du ju här med svärdet rätt upp. Och jag känner seger. Jag tror att du är på väg att få ett inre genombrott i din andlighet, i din spiritualitet och i din medialitet. Att du står på gränsen till att släppa de här skuldkänslorna om att du inte duger och att du inte kan. För boken håller hon ju inte i handen utan den svävar ju. Och jag känner väldigt starkt här att skuldkänslorna, om det nu är skuld, vi kan använda något annat ord som rädsla eller känslan av att man inte duger är också ett bra ord som jag skulle kunna ersätta det här med skuld med. För skuld är, det känns så negativt. Men det är på väg att försvinna ur ditt liv. För jag får ordet genombrott hela tiden. Att du är på väg att ta ett stort steg i ditt liv.
Att öppna upp ditt hjärta. För du är i en ny början. I ett nytt kapitel i ditt liv. Och det här känns bara väldigt positivt. Och jag tror att anledningen till att du inte har trott på dig själv. Dels är det nog egna rädslor. För att vad folk ska tycka och tänka. Men också en rädsla för att du inte är, hur ska jag säga, bekväm i den här rollen som medial. Men jag tror också att du har pratat med en del människor som har hånat dig. Kanske inte öppet, men du känner det att de tror inte på dig. Och det har också hållit dig tillbaka. Att människor har svikit dig när du har öppnat ditt hjärta för dem. Men jag känner här att om du är på väg över den här tröskeln, så lita på ditt hjärtchakra och att lita på din kärlek till dig själv och till din omgivning och lyssna på din intuition, så kommer du veta vilka människor du kan prata med det här om. För du är det, jag känner starkt att det är ett stort genombrott på gång här. Så se vad det här säger. Öva, öva, öva. Med daglig träning så kan du polera dina färdigheter och dina talanger och öka din självkänsla. Där ser ni. Och du är en andlig lärare. Ditt livsöde är att vara en lärare till andra som handlar om healing och spiritualitet. Så har du tvekat. Så behöver du inte göra det. För du har fått här en bekräftelse på att den du känner att du är längst där inne, det är sant. Så du behöver släppa skuldkänslorna som du har inför det här. Släppa rädslor och bara kasta dig ut. Jag får upp att har du inte en tarotkortlek, så skaffa dig någon form av kortlek. Det behöver inte vara tarot, det kan vara orakelkort. Men använd den inte för att spå andra i första hand, utan för att använda den i privat syfte. Att sitta och plocka med, dra kort, känna in, öva upp din intuition, öva upp din självsäkerhet. Så kan du till smått börja använda dig av vänner och bekanta som du känner dig bekväm med att spå dem. Och få bekräftelse på det du känner i din intuition. Att det är riktigt. För alla mediala människor. Och när man läser tarotkort eller tar in en kontakt. Så den största, det som gör att vi går framåt och utvecklas. Det är bekräftelse från andra att det vi säger är rätt. Så det är väldigt viktigt för när man tränar och övar upp det här. Att man får bekräftelse på att ja, men du kände rätt, du såg rätt. Du var inte ute och svamlade, utan be om bekräftelse, be om feedback. Feedback är oerhört viktigt. Och där hör jag att du har inte fått tillräckligt med feedback när du har hållit på och sniffat på det här. Så det har också bidragit till att du har dragit dig undan din medialitet och din spiritualitet. Båda de här står ju med, jag ser bara seger. Så skuldkänslan är det där som du har gentemot den här delen av ditt liv. Rädslan, obekvämheten. Det är någonting du behöver jobba med. Och där kan du använda din skaparkraft. Ditt tankesätt att förändra och få bort de här skuldkänslorna genom att helt enkelt erkänna för dig själv att ja, jag kan, jag är medial. Det här är den jag är. Och inte förneka den här sidan hos dig själv. Som spirituell lärare känner jag att många kommer protestera.
Men hon sitter där och pratar med djuren, de små djuren. Och jag känner att du ska inte börja din spirituella lärande, ditt andliga lärande till andra människor i det stora, utan i det lilla. Börja lite smått. Det är inte så att du ska kasta dig ut i det här, utan det här känns som en process. Jag känner verkligen just det här att du ska ta steget över den här tröskeln. Du står och velar, för jag ser hur du står med foten på ena sidan tröskeln, den andra foten står i luften och är på väg att kliva över den här tröskeln. Men du tvekar. För jag känner också att du vet om det här, du har fått till det så många gånger. Så det här är ingen ny information för dig. Du behöver bara ta bort dina rädslor och vad det än är som gör att du känner, om du nu känner skuld inför det här, så behöver du bearbeta det. Men jag känner sån kraft och sån styrka ifrån de här korten att du behöver inte vara rädd, du behöver inte tveka. Du behöver lita på dig själv, du behöver älska dig själv. För du är inne i en ny fas på din livsväg som kommer gagna dig till det bättre. Du kommer bli ett med ditt rätta jag om du väljer att omfamna den här gåvan, din medialitet, din inre kunskap och visdom som du har, som du kan dela med dig till andra. För där står du, här har du tagit klivet över tröskeln, du står där med det är bara seger känner jag. Men det här kortet står ju också då för, som jag sa, att sätta gränser och sätta ner foten. Och det är nog en del i den här skulden. Att du är en ja-människa. Du säger ja och vill inte såra andra. Du ser till andra människors behov mer än vad du ser till dina egna. Men du behöver lära dig att älska dig själv och sätta gränser och se till dina behov. Och det kan man göra utan att vara elak. Det är inte fel att säga nej. Och man behöver inte förklara sig varför man säger nej. Utan nej är nej. Jag vill inte, jag kan inte, det går inte. Och sen är det inget mer med det. För jag fastnar så vid det här kortet och hjärtchakrat, det gröna här. Jag känner nästan hur hjärtchakrat skulle vilja liksom öppna upp sig, bara explodera. Men som sagt, det är någonting som hålls tillbaka och det är nog bara du som vet vad det handlar om. Om det är skuld, rädslor eller andra människors beteende. Det kan vara en kombination. Och det hör jag att du behöver gå inåt och ställa de här frågorna till dig och svara ärligt. Vad är det som hindrar mig från att vara den jag är? Så att du kan gå vidare. För du, när jag säger så ser jag hur du tar det här klivet över tröskeln. Jag hoppas att du förstår någonting av det jag sa och att det kan hjälpa dig framåt. För det var vad jag hade till dig som valde hög 1 och grön. Tack för att du tittade och så hörs vi. Hej då! Då ska vi se vad som gömmer sig för budskap till dig som har valt hög lila och hög 2. Det här får bli temat på din hög. Framgång. Det lät ju bra. Baschakrat. Välj att bara tänka positiva tankar om ditt hem, din karriär och din ekonomi eftersom dina ord bestämmer resultatet, står det här. Månen står bland annat för undertryckande av känslor. Man behöver vila. Och 5 i mynt. Det står för rädsla att inte överleva ekonomiskt bland annat. Men det kan också vara känslomässigt. Att man känner sig fattig. Så det här är det jag tror att du
går omkring och känner, att du känner dig misslyckad, att du känner dig lite värdelös. För en del kan det vara generellt i hela ditt liv eller i en specifik situation. Men det finns mycket känslor här som jag känner behöver bearbetas. Mycket reflekterande, ställa frågor till dig själv som du själv ska svara på. Jag får att du behöver vara din egen terapeut. Att våga titta inåt och våga ställa de här frågorna. Och våga svara på dem ärligt. Jag får en känsla av att det handlar om en inre konflikt av något slag. Men månen handlar också om att man är på väg att passera en passage och gå in i någonting nytt. Men det står ju också för att vila. Och med all den här rädslan som du har inom dig, om det nu är specifikt eller en situation eller helhet, det vet bara du. Men ja, du behöver reflektera och ta tag i dina rädslor. För du kommer få framgång. Ditt tema är framgång. Och basschackat här, det är ju rött. Och för mig är rött en kraftfull färg. För mig kan rött stå för kärlek. Men det står också just för, jag använder ju ofta chakrarna när jag tolkar färgerna. Och baschakrat är ju det chakrat som vi använder oss av när vi lever det vardagliga livet. Som det står där, hur vi tänker med våra basiska behov som jobb, ekonomi, det sociala livet. Hur vi förhåller oss till omvärlden. Så det känns som att du har ju valt lila här också. Och det är ju för mig tredje ögat, andlighet. Ja, jag känner att det finns en kamp inom dig som behöver redas ut. För här har du ju också mycket lila. Otroligt mycket lila. När hon står där och tar emot känslorna. Jag kan inte komma ifrån att det finns känslor hos dig som du inte vill titta på. En del av det kan jag känna att det kan vara liksom en del av din personlighet. Att du är rädd för väldigt, väldigt mycket. Men för en del av er är det någonting specifikt som behöver tittas på. För att du ska komma vidare och kunna få den här framgången. För på det här kortet, det står ju för just för rädsla att inte överleva. Att man känner sig fattig. Man ser inte möjligheterna. Man stänger in sig och låser sig själv. Och det här känns som ett tankefängelse. Den här högen känns att det är personligt inre arbete som behöver göras. Vi ska se vad det här säger. Connect with nature. Du behöver, här är ju också mycket, mycket grönt. Grönt är hjärtchakrat och kärleken till allt och alla. Hur vi älskar, älskar oss själva, hur vi älskar andra och hur vi uttrycker det. Och om man går ut i naturen och verkligen bara är, så kan man inte vara annat än i nuet, stillsam, ta in energierna. Och går man då också själv, så man inte har någon att babbla med, så har man sig själv att babbla med. Så det kan vara ett sätt för dig att komma i kontakt med dig själv och de här rädslorna som du har skapat, eller rädslan inför någonting. Och travel, bara lila. Här står att en tripp är på väg som kommer lyfta upp ditt liv på ett positivt sätt. För en del av er kan det vara så att det är en fysisk resa som du ska göra. Som kommer ge dig insikt, som kommer hjälpa dig i det här. Men det kan också vara en mental inre resa där du kommer komma till insikt. Om du sitter och mediterar och får
insikter via den vägen. Men vi gör ju också astralresor när vi sover. Så det kan vara via en sån resa som gör att du kommer till insikter och du har varit på andra sidan och fått goda råd, och sen får du komma ihåg det när du vaknar. Men jag känner också att om du tar tag i det här rädslan, beroende på nu om det är något specifikt eller rent generellt, om du tar tag i det, så kommer framgången kommer i en resa. Du kommer in på en ny resa i ditt liv. Och naturen har en stor del i det här. Och när jag säger så hör jag, var naturlig. Du ska inte fejka vem du är, utan du måste vara naturlig och ärlig gentemot dig själv för att komma vidare, för att komma till den här framgången och få komma ut och på den här livsresan som är din. Och du kommer att klara det. För jag ser ju hur hon bara står och tar emot månens energi och tar emot de här känslorna och tittar på dem och bearbetar dem. Så att det här kortet här som står för just rädsla, att man känner sig lite fattig. Kortet står ju för mynt. Mynt är ju pengar bland annat. Men pengar är rikedom. Så jag känner att det handlar om att få in mer rikedom i ditt liv. Och det behöver inte betyda att det är pengar, utan ett rikare liv om du tar tag i den här känslan eller de här känslorna som stoppar dig. Och just det här att du ska tänka positiva tankar som det står där. Du behöver bryta ett tankemönster och tvinga dig själv att när det kommer en negativ tanke, försök att vara uppmärksam på den, och så byter du ut den här negativa tanken till en positiv tanke, så att du inom situationstecken hjärntvättar dig själv och på så vis bryter det här mönstret av negativt tänkande om dig själv. Men jag känner också att du behöver leva här och nu. För en del av er känner jag, lev här och nu i livet. För en del av er känner jag att ni kanske flyger iväg lite grann och är inte i dig själv. Så du behöver jorda dig, du behöver tänka mer på de här basiska behoven som vi har och inte försöka fly dem. Och för en del av er så känns det som att ni använder vardagen och era fysiska behov som en ursäkt till att inte titta in i dig själv. För du säger att jag har inte tid, jag har så mycket jag måste göra, jag måste tvätta, städa, jag måste jobba. Alla de här blir som en ursäkt till att du känner att jag hinner inte, jag har inte tid att sätta mig ner och reflektera. Beroende nu på vem du är så finns det lite olika scenarier där. Men du har ingenting att vara rädd för det här kommer ge dig framgång. Vad det än är du behöver titta på, så råder korten dig att ta tag i det. Så kommer den här framgången och du kommer ut på en ny livsresa. Eller att du kommer ut på en fysisk resa eller en inre resa som kommer ge dig framgång. Och naturen känns väldigt, väldigt viktig för dig på ett eller annat sätt. Jag tror att du är ett naturbarn och att du önskar att du kunde komma ut i naturen mer än vad du gör. Och då hör jag, prioritera det. Försök att komma ut i naturen mer än vad du gör, för det läker dig. Naturen ger dig energi att komma vidare, att få kraft och styrka. Jag hoppas att du förstod någonting av det jag sa och att det kan hjälpa dig framåt. För det var vad jag hade till dig som valde hög lila och 2. Tack för att du tittade. Hej då! Välkommen 3, blå. Så ska vi se vad du får för budskap idag. Det här kortet är temat på din läggning. Möjligheter. Skydda dig själv från hårda eller rädslobaserade energier genom att föreställa dig
att du är innesluten i en kokong av helande ljus. Drottning av bägare. Åh, lyckans jul. Drottning av bägare är en kvinna slash man, om du nu är man som tittar, som är medial, kreativ och kan se det andra inte ser, som är ärlig och snäll. Du är nog för snäll för ditt eget bästa, så du är en ja-människa. Du säger ja utan att tänka på konsekvenserna ibland, just för att du är så snäll. Det här jaet, det ploppar bara ur dig. Och sen efteråt så känner du, oj, det kanske inte var så himla smart. Vad tänkte jag där? Men vad som än händer med dig, så du behöver skydda dig ifrån andra människors energier. Ibland känner jag att du behöver skydda dig från dig själv också, just för att du är den här snälla människan. Och det finns, du har så många olika möjligheter här i livet att jobba på det här. Jag känner att du har inga begränsningar i ditt sätt att vara som människa. För du är medial. I botten så känner jag att du är väldigt trygg i dig själv. Men just det här att du är en ja-sägare gör att du blir förvirrad. Men om du kan skydda dig själv så kommer du hitta andra möjligheter att inte bara säga ja, utan att det får dig att stanna upp och kunna tänka efter och reflektera innan du svarar. För det är inte helt fel att säga att jag kan inte svara på det här nu. Jag måste få tänka på det, så återkommer jag med ett svar. Det känns som att det är någonting som du behöver lära dig. För lyckans jul, det står, alltså det är kortets förtur. Du kan inte ha ett bättre kort i en tarotläggning, känner jag. För att det är seger, det är glädje. Att man når sina mål, att man är på rätt väg. Och att det är förändringar på gång. Så jag tror att i den här personligheten som du är i nu är någonting som du håller på att jobba på. Men jag känner också att du kanske inte ser möjligheterna i det här. Att livet traskar på i sina vanliga fotspår. Så det känns som att det händer någonting väldigt, väldigt mycket inom dig som du inte riktigt förstår. Men du känner att det är någonting. Blått är ju halschakrat. Hur vi talar och hur vi uttrycker oss. Och vår beslutsamhet. Ja, hur vi uttrycker oss i det vi säger. Så det är nog så att du behöver stanna upp lite där, skydda dig själv ifrån just det här att inte vara den här ja-sägaren. Dotter. Svaret på din fråga involverar en dotter. Du har en dotter eller en person som du känner, en yngre kvinna som kan hjälpa dig i det här. Och jag tror att jag får känslan att för en del av det kan det vara så att det rent, alltså medvetet, fysiskt så har du den här hjälpen från en ung kvinna eller en dotter som hjälper dig med att komma till insikter. Men för en del av er har du också den här kvinnan som det sker i det omedvetna. Du tittar på den här kvinnan, det här barnet. Det kan vara en äldre dotter, det kan vara ett litet barn. Men du ser det här, den här människan, det här lilla barnet. Och genom deras handling och deras sätt att hantera livet så kommer du till många insikter. Vegetarian.
Det har kommit upp lite mycket nu. Ett nytt sätt att äta. Jag måste se om jag får fokus. Ett nytt sätt att äta ger dig mer energi, bättre hälsa och klarhet och starkare manifestationsförmåga. Här känner jag att de här korten verkligen hör ihop, för att den här unga kvinnan, det här barnet, känns som en förebild. Dels i rörelse, i kost, men också sitt sätt att vara. Oavsett om det är ett litet barn eller en dotter eller ung kvinna som du har en väldigt starkt band till, så känns det som att det här är en människa som är en förebild, som hjälper dig otroligt, medvetet eller omedvetet. Men när jag tittar på det här temaordet, möjligheter, så känns det som att du har så många olika möjligheter att få den här förändringen i ditt liv. Jag känner att jag skulle behöva dra ett kort till. Då tar jag den där kortleken som jag alltid brukar ta extra kort ur. Det är faktiskt min favoritkortlek. För jag får liksom ingen grepp riktigt om vad det är det handlar om. Du har säkert en aning om, eller så sitter du lika frågande som jag. Och här randade ur två kort. Kamp och förståelse. Att ta det undre kortet också. Framgång. Du har någon form av kamp med dig själv. Om vem du är. Just för att du är en ja-sägare. Och du, så fort du har sagt ja, så är det många gånger till, shit, varför sa jag det där för? Det här, det känns som att det är det som är det du behöver jobba på. Att sluta vara alla till lags och börja tänka med dig själv. Och det här känns som att det är en kamp för dig. För du har den här personligheten. Det är den du är. Men du behöver börja tänka mer på dig själv. Du behöver börja ha mer förståelse för dig själv och vem du är. Jag får analysera dig själv. Och våga lita på att det är helt okej att säga nej. Men just det här att du har möjligheter. Du har möjligheter att göra den här förändringen. Du har möjligheter att göra den på många olika sätt. För jag får lite känslan att det blir lite tunnelseende. Och att du liksom inte hittar någon väg ut ur det här. För att du är så snäll. Men som sagt, bara för att man säger nej så är man inte elak mot någon annan. Vi är inte här för att rädda hela världen. Vi är här för vår egen skull. Och du har lyckans hjul här, och jag ställer det här vid framgång. Men jag känner just också det här med vegetarian där. Att du behöver bara tänka mer hälsosamt. Du behöver inte bli vegetarian, men du behöver tänka och vara och leva mer hälsosamt. Så kommer lyckans hjul här med all glädje, kommer med framgång. Och just det här att du får hjälp omedvetet eller medvetet av en ung kvinna. Eller ett litet barn som du känner att du har ett starkt band med. Och skydda dig själv ifrån andras energier. Det känner jag väldigt viktigt. För jag känner att vissa människor manipulerar dig på ett sätt. Det har varit ett sätt för dig att leva att människor har manipulerat dig. Så att det är ingenting som du går och tänker på. Men du behöver
bli medveten om vilka de här människorna är, så att där måste du sätta gränser och skydda dig själv ifrån de här människorna, så att du inte blir den här ja-människan. Du är den här snälla personligheten, men jag tror också att de här människorna som har manipulerat dig har gjort att du per automatik har lärt dig att jag är det första man säger. Så om jag ska summera högen så känner jag att du behöver jobba på dig själv och din snällhet och din godhet. Den ska du naturligtvis behålla, men du behöver använda den och vända den inåt och bli snäll och god emot dig själv. Det är som sagt en kamp, men den är värd att ta. Den här kampen är värd att ta mot dig själv. Du får kämpa mot dig själv och dina tankar. För att du kommer få framgång. Och du, alltså, lyckans jul. Du kan inte få ett bättre kort, känner jag, i en läggning. För du är på rätt väg. Du har rätt tänk. Men du agerar på ett sätt som du känner att du inte vill göra. Och det är dags att förändra det här. För du har alla möjligheter i världen att bli framgångsrik och få leva med lycka och glädje i ditt liv. Och det var vad jag hade till dig som valde hög blå och hög tre. Jag hoppas att du har förstått vad jag har pratat om och att det kan hjälpa dig på något vis. Tack för att du tittade, och så hörs vi. Hej då!